Albin Lee Meldau gjorde comeback i höstens Så mycket bättre. 4 år efter att svenska folket först fick möta den skönsjungande artisten i TV4-programmet var han nu tillbaka på Gotland. TV-tittarna har hittills fått höra honom sjunga 2 tolkningar. Men sen förklarades det för tittarna att Lee Meldau skulle lämna programmet. Samtidigt gavs kryptiska besked om artistens framtid i Så mycket bättre. Att han tycks återkomma till Så mycket bättre har bekräftats även av TV4. Efter den nya succén i Så mycket bättre har Albin Lee Meldau överrösts med lovord från tittarna. Han har dessutom belönats av fansen. Nu visar artisten själv upp presenten som ett fan har gett honom, hemslöjdade och vackra strumpor. Jag vill tacka Marianne som skickat väldigt fina stickade strumpor med toner och mitt namn på som fanmail. Tack till alla som skickar brev och meddelanden. Jag önskar jag kunde svara er alla, men eftersom det måste vara rättvist så svarar jag ingen men tackar och bockar. Skriver Albin Lee Meldau på sin Facebook-sida där han också visar upp presenterna. Detta är fanlivet som en rockstjärna. Mummy made it, skriver Albin. Bilderna på de mysiga sockorna hyllas nu stort av artistens följare i sociala medier. Wow, vilket handarbete och fin gåva, skriver en följare i en kommentar till bilderna på Albins Facebook-sida. Wow, vilken fin present att få, skriver en annan, så snyggt arbete. Riktiga myssockor till en mysig kille, skriver en tredje. Jättefina strumpor till en underbar kille som berör med sina låtar, texter, skriver ytterligare en följare. Thank you.